komma till just din utvalda butik för att hämta din tröja. Det som är viktigt att du har när du kommer hit är ditt sportbevis som du i år har fått via mail. När du kommer hit så kommer du få din tröja som du måste ha på dig under loppet. Du kommer få ett startband så att du kommer in i rätt startgrupp på loppdagen. Du får även ditt chip som tar tiden på ditt lopp. Detta chip fäster du i skosnörerna. Det viktiga är att den är under knäna. Hur du fäster den på skon är inte så viktigt. Ja, det var allt. Lycka till och kör hårt på lördag!